Du Miranda, nu ser vi din fina majblomma bakom oss. Du är designern bakom den i år. Vad tänkte du när du gjorde den här blomman? Jag ville göra något speciellt som inte var som alla andra blommor. Och vad tänkte, precis, för den är ju speciell, den är prickig. Det har den väl typ aldrig varit förut? Nej, det har den aldrig varit förut. Berätta om inspirationen. Jag blev inspirerad av nyckelpigan. Och det är för att den är ett nyttodjur som signalerar kärlek. Och vi ska ju säga det, du är ju från Luleå och har kommit hit och representerat den i Stockholm. Vars skapades den här idén? Det var på fritids, eller hur var det? Ja, det var på min skola på fritids. Och då fick man möjlighet om man ville skicka in sitt förslag till majblomman. Och då var jag en av dem som tyckte det lät jättespännande. Och sen ska vi faktiskt säga att det var 5000 andra som också gjorde detta, men du blev alltså utvald. Hur känns det? Det är ändå väldigt många bidrag som skickades in och du står här nu med årets blomma. Det känns jättekult och häftigt. Du, majblomman handlar ju också om, vi ska försöka se så vi får med den här bak i. Jag ska bara säga också, Ann-Sofie kommenterar här i på våran Facebook att det är den finaste majblomman. Ja, tack så jättemycket. Och vi ska också säga det att ni kommer få chans att köpa den här. Och jag tror försäljningsstart var 6 april. Ja, någonstans. Någonstans i april. Men vi ska säga det då. Majblomman är ju jätteviktig. Och hjälper då familjer och barn som inte har så mycket pengar. Brukar du själv sälja majblomman? Ja, jag har gjort det någon gång med någon kompis och sådär. Mm. Och i år då, när det är din blomma som säljs, vad tänker du då? Vad vill du säga till alla här ute då? Ska de köpa majblomman i år? Det tycker jag absolut att de ska göra. Och vi ska också säga det, Miranda, att det är väl din födelsedag idag också, fick vi lära oss. Hur gammal blir du? Jag blir 11. 11 år. Jättestort grattis. Hur ska du fira då? Ja, vi ska shoppa och sådär med mamma. Härligt. Och till sist då... Ja, vad tänker du när du ser den här nu bakom dig, när den är avtäckt allt? Jag blir jätteglad, den är jättefin. Den är verkligen jättefin. Vad kul att få prata med dig och vad kul att få se den. Ulf säger nu här på Facebook att den måste vi köpa. Ja, det tycker jag att du ska göra. Det tycker jag också. Så passa på, som sagt, det är försäljningsstart i april tror jag. Miranda, tack så jättemycket och grattis igen. Tack. Nu ska vi se här, nu ska jag försöka kanske få upp de här, vi har lite, vi ska få prata med några elever här på skolan också. Åh gud, kom in här. Hej. Hej. Då ska ni se vad ni heter. Felix. Elsa. Felix och Elsa, och vi är på Katarina Södra skola i Stockholm alltså. Och berätta, ni är ju världsbäst, eller säger kanske inte, men ni är väldigt bra på att sälja majblommor. Hur kommer det sig? Jag har ingen aning faktiskt. Är du en av dem som är bra på att sälja? Jag skulle vilja säga att jag är helt okej. Men hemligheten är att istället för att ta 10% av vinsten ger man bort hela vinsten va? Okej. Okay. Om jag ska vara ärlig. Så jag gjorde. Ja, okej. Okay. Det är ju jättefint. Men berätta, hur brukar det vara när ni säljer då? Hur brukar folk vara när ni kommer och visar blommorna och försöker få dem att köpa? Vissa brukar bara gå därifrån, men de flesta stannar och kollar och köper. Och hur brukar ni prata om majblomman här då? För vad skulle ni säga att majblomman är för någonting? En bra sak för barnen, och att barn hjälper barn är ju bra. Så liksom. Ja, verkligen. Vad säger du? Hur skulle du säga att vad majblomman betyder? Nej, men den betyder att man kan hjälpa andra som inte har så mycket pengar. Verkligen, och jag hörde av rektorn här att ni brukar ändå prata ganska mycket om majblomman och sådär. Det är en ganska stor del av ändå, när det i alla fall är försäljningsdags. Hur kommer ni tänka i år? Har ni någon speciell strategi eller så som ni kommer tänka på när ni ska sälja? Jag personligen kommer nog bara gå runt med en kompis och bara hänga över något ställe som det är mycket trafik och det kommer vara mycket människor som går förbi. Så frågar man bara många. Vars brukar det vara bästa försäljningsstället? Ni kanske inte vill ge bort de här tipsen då till andra majblomförsäljare, men vi kanske ändå ska... Är det ett guldplats här i Stockholm? Götgatan kommer jag ge. Okej, du kommer på Götgatan. Ja. Jag skulle vara i Nytorgsparken. Okej. Och till sist då, kom med fram här nu. Vi ska gå och kolla på blomman igen, tänker jag. Här har vi den alltså. Årets blomma ser alltså ut så här. Ja, vad tänkte ni när ni såg årets blomma? Vad tycker ni om den?
Jag tyckte den var jättefin. Ja, jag gillar den. Den är väldigt artistisk och annorlunda från de andra majblommorna vi brukar få, som bara har väldigt enfärgade och blåa och sådär. Den här är väldigt, sticker ut. Ja, verkligen. Då ska vi vända oss igen. Och ska ni, kom, så vi vänder på kameran. Vänta. Så, om ni kommer då. Kom, ställ er bredvid mig. Så har vi blomman i bakgrunden. Kom här. Här är vi nu. Du, vi ska avsluta här nu med att säga, ja, uppmaning då till alla att vad har ni upp, kom lite närmare in. Kom in. Nu får vi vara, nu syns vi alla. Det är mycket att kämpa med det här. Jo, uppmaning till folk nu som kollar. I april börjar den sälja den här majblomman. Vad är er starkaste uppmaning? Sälj mycket. Och vill man träffa dig då så ska man gå till Götgatan. Ja, där kommer jag vara. Och vad är din uppmaning? Nej, men sälja så mycket det går och gå fram till så många människor som det bara går och fråga. Ja. Och när du då kommer fram till människor, vad vill du att de ska säga då? Ja tack, jag köper gärna.